Montpellier för den sista gruppspelsmatchen för de här två lagen. Det är Sydafrika i gult och grönt mot vitklädda Tyskland. Tyska storstjärnan som löper mot den där också går över henne, men det spelar ju ingen roll för där dyker lagkamrater upp och Tyskland tar ledningen med 1-0. Leopolds är det som får stå väldigt ensam där inne i straffområdet. Ni ser helt omarkerad massvis med tid. Ja, hon har ju offensiva kvaliteter, det förstår vi med tanke på vart i planen hon spelade senast. Men fin lyftning och det där är en bra räddning och så missar hon ju öppet mål. Skärts med lyftningen för brant sådan, men vad gör Lamini? Vad gör hon? Här får de ju ett gratis mål Tyskland. Var för Otilo. Och det där är en vacker överhoppning. Hon blir ju alldeles ensam här. Och så sätter hon den över Magol. Va? Magol fart igen. Gå in. Fin lyssning mot Alexandra Popp. Och den där gången gör hon inget misstag. Alexandra Popp gör 3-0. Hon hade ju en jättemöjlighet tidigare i matchen när hon missade helt. Nu revanscherar hon sig. Vi var inne på det. Hon är stor, hon är stark och hon är bra i luftrummet. Fin lyftning och det är en bra nick och det är en bra räddning. Men det blir 4-0 ändå. Stolpen och sen kan... Lina Mago lärde väl som är sist på bollen, visst är det det. Hon är där och petar in den. Går ju samtidigt i gruppen, Kina mot Spanien 0-0. Hon som slåss där bakom Tyskland. Och här blir ju helt öppet och så klarar hon den där Lamini. Gabrits. Där ut med passningen och så ny position på Dabrit själv. Och där är det ju helt öppet för flertalet tyskor. Men det är väl offside den gången också. Möjligen åt andra hållet då med flaggan dröjer. Och bollen sticker upp över ribban också. 21-åriga Lea Schiller alltså. Den möjligheten att göra sitt 9:e landslagsmål redan. På de, hon gör sin 15:e landskamp idag. Men det blir inga fler mål utan Tyskland vinner med 4 mål emot 0, 9 poäng i gruppen.